Hur känns det att gå till final? Det känns overkligt, gör det. Men jättekul, jättekul. Trodde du det här när du ställde dig på scenen idag? Nej, det trodde jag inte. Jag trodde faktiskt inte det. Din förra jojk skrev du till en kompis. Kan du berätta lite om den här? Den här skrev jag till min kära pappa. Jag har så mycket minnen med honom som jag längtar efter. Och jag har varit mycket för mig själv och sådär. Så den här jojken är lite som ett starkt minne av det vi har gjort tillsammans. Och nu strävar jag efter att göra det igen med honom. Du berättade att den förra jojken kom till dig bara. Hur gjorde du den här? Det var nog samma sak här. Den kom till mig. Den kom väl en gång när jag satt och tänkte mycket på livet i sig. Hur det har varit och så. Och sen satte jag mig vid pianot och sen kom den till mig. Och jag kan inte riktigt säga, beskriva i ord vad det betyder. Men det är känslosamma grejer. Jag la hela mitt hjärta ikväll till den här låten. Det märktes. Men du, hur känns det att du blev en sån extrem succé när du var med i Talang från början? Och du har över nästan 2 miljoner views på YouTube. Hur känns det? Ja, vad ska man säga? Jag är otroligt glad att de uppskattar jojk. För jojk är ju inte vanligt. Det är inte många som har hört jojk. Och att det just är den musikformen, det är jätteroligt. Att den lyfts upp så. Vad säger de hemma då, om det här? De är nog lite chock just nu. De är nog glada. Inte du också lite chock då? Jo, den har inte hunnit släppt än. Men hur kommer det bli nu i finalen då? Har du hunnit tänka någonting på någon jojk där än? Jag har en jojk som jag har döpt till mitt hem med mitt hjärta. Så den lär det bli.